Ja, nu ska vi skruva fast den här lilla biten i den här stora sammansättningsklossen. Och skruva, då använder man sig av skruvar och skruvmejslar. Och det finns massa olika sorter. Jag tänker visa lite på tre olika här. Det finns två som har som ett trattformat huvud. Den och den är trattformade. Olika tjocka. Och den här är som ett svampformat huvud. Den är liksom plats på undersidan. Och rundad på översidan. Nästan alltid när man skruvar. Om det inte är pyttesmå skruvar. Så behöver man borra ett litet hål först. Och det ska vi göra nu. Nu tar vi den här skruven. Och då gäller det att borra ett precis lagom stort hål. För de här ränderna, den här spiralen på skruvar. De kallas för gängor. Och när man skruvar. Då snurrar man skruven. Då är det de som liksom biter sig fast i trät. Så att vi ska ha ett litet hål. Så att den här får grepp. Och inte för stort. För då får den ingen grepp. Då ramlar den bara rakt ner. Så då måste man hitta en lagom stor. Ett lagom stort borrstål. Jag tror att den där kanske är. Lite. Vi provar den lite större. Och nu ska jag borra ett hål genom båda de här. Och så ska vi skruva i där. Jag sätter nästan alltid fast bitarna när jag ska skruva. För att det blir lite lättare. Så, då har vi borrat ett hål där. Jaha, och det finns ju olika skruvar och det finns olika mejslar. Skruvar kan ha olika sorters huvuden. Och det gäller att hitta rätt mejsel till det. Två av skruvarna har ju ett rakt spår bara. Då ska man ta en vanlig platt skruvmejsel. Men den mittersta har ju som ett kryss. Då ska man använda en stjärnmejsel, eller kryssmejsel kallas det också. Men nu ska vi ta den lilla, den hade ett spår. Då ska vi ta en lämplig skruvmejsel. Och det är som överallt i slöjden, men det gäller att hitta rätt sorts. Vi kan inte fläska på för stor, då kanske den inte passar. Och vi kan inte ha för liten heller, för då får den ingen grepp. Men den där är ganska lagom. Ha, skruvteknik då. Försök kanske att skruva i med handen bara ett halvt varv så att den står för sig själv. Det kan vara rätt skönt. Sen brukar jag alltid hålla här i alla fall. Och så är det bra att försöka ha skruvmejseln rak och armen också. För då kan du både få tryck och vrida, kunna vrida samtidigt. Och är du ovan så tar du lugnt och försiktigt i början. För börjar du hetsa då går det åt hälsingland direkt. Så skruva lugnt och fint. Och nu ligger jag inte precis över hålet i den här stora klossen. Nu gör ingenting. Det fixar vi sen. Nu skruvar jag igenom den här lilla biten tills skruven tittar fram. Där, nu börjar den komma. Nu skruvar jag lite till så att den tittar ut. Och då kan jag som passa in den i hålet där den ska sitta. Så där, nu skruvar jag hela vägen. Jaha, den här skruven har ju rundat huvud. Och det kan ju vara rätt snyggt, sådär. Då kommer den ligga ovanpå träbiten. Du kommer känna den så här. Men ibland kan man kanske vilja att den liksom inte syns utan på samma plan som träet som man har skruvat fast. Då kan man använda sig av sådana trattformade huvuden på skruvarna istället. Och jag ska visa hur. Ska vi ta den här stora guldiga då? Mässingsskruven. Ska jag visa hur. Ska vi använda ett annat verktyg. Jaha, då måste vi fläska på med borren för den här var ganska tjock. Det är samma sak här då. Lagom tjock. Jag ska fortfarande kunna bita i träet, så den där var nästan lite stor alltså. Så där blir det bra. Så kör vi den där då. Så, nu har vi borrat det i hålet. Samma sak här, passar vi in den. Men nu var det så här att vi ville att den här skulle vara i samma höjd som träet. Och hålet är ju bara som vanligt. Och det här huvudet kommer lägga sig på där. Då finns ett jättebra verktyg. Som heter skruvförsänkare. Kolla på huvudet. Det är liksom också trattformat. Så då kan man köra runt i hålet. Så får det liksom får hålet samma form som skruvens huvud. Och då går det att få ner huvudet. Så att det blir helt plant. Och i samma liksom höjd. Så att det inte sticker upp ur trät. Den ska vi använda. Och det är bara ner med hålet och så gnugga runt. Titta lite. Är det lika stort? Nej, jag får inte riktigt plats. Får man gnugga på.
Nu borde det bli snyggt. Vi provar. Så snyggt. Nu är det samma höjd som trät. Nu är perfekt.